Hej, Henrik på Proffsmagasinet här. Jag är och hälsar på hos Pela och jag har Magnus från Pela med mig här och vi ska kika på ett elverk. Vad är det för speciellt med det här elverket? Ja, men detta är ju ett inverterelverk, så du kan ju driva elektronik på det. TV eller kylskåp eller liknande saker. Detta är på 3200 watt. Och vi har både dragstart och elstart på detta med, så du slipper dra för att få igång det. Smidigt. Fram har vi två stycken enfasuttag. Vi har så att vi kan ladda med USB eller USB-C. Och sen så har vi även här så att man kan koppla i om du har en sån här cigaretthandaruttag du behöver ladda med. Och vad har vi för drifttid på ett sånt här elverk? Full belastning så kör det i 4,5 timme. Just det. Jag vet att vi har lite olika elverk i olika styrkor. Vad är skillnaden? Ja, men det är belastningen som är hur mycket du kan belasta det, hur många watt det är på. Mm. Och ju större elverk som detta då på 3200 watt, då kan du ju driva fler grejer. Just det, ja. Så har du en husbil eller någonting så kan du ha detta och så ladda husbilen men ändå driva elektroniken i husbilen samtidigt. Just det. Ja, men grymt. Och det här elverket, det hittar ni såklart på proffsmagasinet.se. Vi syns där, hörni.